Jag tänkte att ni snabbt ska få titta på den här bilden. Vi har ju precis varit inne lite på det här innan, tidigare idag. Det här är troligtvis en person som ska resa någonstans, som har gått till en gratisbutik och fått en hatt. Man har också hyrat en kamera, kanske av en annan privatperson, just för de dagarna som man ska resa. Och lånat en väska av grannen. Och det är det här som vi ser blir allt vanligare. Att människor börjar hyra, dela, byta, låna och ge. Och den andra slide. Vi är då en förening, en ideell förening som har funnits i 2,5 år. Det började som en Facebookgrupp. Och ja, i samband med ett event. Men det vi vill göra är att underlätta kollaborativ ekonomi i Göteborg. Och det gör vi genom olika event, opinionsbildning och projekt. Och lite snabbt innan vi kommer in på ett av våra stora projekt, Smarta kartan, så tänkte jag gå igenom den här bilden. Kollaborativ ekonomi, väldigt då, crash course, grundar sig i horisontella nätverk och deltaget av ett community. Och i den här gemenskapen fördelas makt och tillit horisontellt. Det kan vara prylar eller immateriella resurser som kunskap. Transparens är väldigt viktigt här. Och så har vi också den andra delen som vi ser växer, det är on-demand economy. Och den är konsumenter för instant, alltså omedelbar tillgång till prylar och tjänster på en digital marknadsplats. Och här tänkte till exempel att du laddar ner musik med din telefon eller beställer en taxiresa. Och det är de här två som har börjat kallas för delningsekonomi. Mm. Men vi gör en distinktion mellan dem i vår förening. Så vi jobbar med det som är människa till människa, små communities. Och där det sker ett socialt utbyte där de verksamheterna som vi tittar på och stödjer och berättar om i Göteborg då bryter social isolation och ökar möjligheten för människor att få tillgång till prylar och kunskap och tid och så. Så där har vi valt att agera i civilsamhälles delen helt enkelt. Exakt. Och så kärnan egentligen, det som man kan komma ihåg, det är tillgång framför ägande. Ja. Och vårt stora projekt nu som vi gör tillsammans med Göteborgs stad handlar om just det som du ska berätta. Och anledningen att vi berättar om det här projektet nu som heter Smarta kartan, som har en trasig robot TXT-fil, så på Google ser det jättekonstigt ut. Det är, nu ska jag hitta en muspekare bara, vart har jag det? Där är du, och då är det spegelvänt, och då är du här, just det. Det är någonting som vi håller en workshop i efter lunch, vid 2. Och då kan, då ska vi lära er att skapa kartor. Vi tänker oss nämligen att det finns i alla städer en massa jättebra aktiviteter som tillhör den kollaborativa rörelsen, som agerar som små grupper, små celler, individer som inte har marknadsföringsbudgeterna, men de gör väldigt bra saker. Det är en sorts civilsamhälle 2.0. Till exempel, ska vi se här, vi ska scrolla lite. Ja, just det. Jag ska visa en liten... Ja, just det. Så gör vi det. Vi gör så. Jag fortsätter att försöka hitta en spekare där. Det finns så många saker vi vill visa. Så. Och så från början. Thank you.
Ja. Det här går precis som jag tänkt. Så vi har samlat ett ungefär 100 punkter genom olika map jams. Vi har hållit ett gäng sådana under 1,5 års tid. På ett map jam så sitter vi ner och mappar ut olika sorts verksamheter i en stad. Alltså en form av crowdsourcing. När man väldigt hyperlokalt går ihop och samlar den kunskapen och sitt kännedom om sina närområden. Precis. Som är delat in i några olika kategorier. Först kan vi visa upp. Och vi är även med många digitala saker på den här kartan. Där är våra musik och companion och tidsnätverket. Det som såna här kartor finns över hela världen. Vi har hittat 70-tal ungefär. Men vi valde en approach där vi ville levandegöra dem lite mer än att det bara är så här kartsystemet som visar geografiskt var saker och ting är någonstans, men som är men inte så säljigt, om du förstår vad jag menar. Det är lite svårt att komma in i kunskapen eller se liksom hur de här olika verksamheterna ger varandra synergieffekter och att de existerar. Så att vi lyfter på ett plan till att de skulle ha så här ett postsystem som är lättare att förstå sig på. Vi har fått väldigt mycket positiv feedback i Göteborg utav det här. Vi har ett litet IOP med staden som gör att vi har råd att utveckla den här. Det kartsystemet som ligger till grunden för smarta kartan, det är idag bygger det på Google Maps och är ju då låst. Så i framtiden så kommer vi ju låsa upp det. Vi har inte haft resurserna för det än så länge. Men det ligger i pipeline. Men i eftermiddag så skulle vi gärna hålla ett map jam med er och lära er hur ni bygger kartor och visualiserar och berättar mer och sprider spännande verksamheter i era städer inom den kollaborativa rörelsen. Ja, tack.